Så här ser Tjörnbron ut idag. Men det har inte alltid varit fallet. Och 1980 såg det ut någonting sånt här istället. Av någon anledning har Star Clipper kommit för långt babord i farleden som gör en sväng just här. Varför vet ingen med bestämdhet ännu. Hur gick det egentligen till med den olyckan, den katastrofen som skakade hela Sverige? Totalt så omkom 8 man. För att ta reda på hur så måste vi först lära känna platsen. Tjörn och Orust är 2 stora öar på Sveriges västkust. Och eftersom det är öar har det alltid haft behov av någon förbindelse till fastlandet. Under de senaste 70 åren har det haft det via broar. Men innan dess via färjor eller båttrafik. På 1930-talet diskuterades det redan om en bro skulle byggas mellan Orust och fastlandet. Men Tjörns kommun var först på bollen. De bestämde sig att en serie broar skulle byggas för att korsa Askeröfjorden i höjd med Stenungsund på fastlandet och Myggenäs på ön. Tre broar byggdes. Stenungsöbron, Källesundsbron och den ödesdigra Almöbron, nedkänt som Tjörnbron i folkmun. Det var ett massivt projekt. Det skulle bli Sveriges allra längsta bro. Och initiativtagaren, som även var Tjörns landsfiskal, Erik Nordström, såg det som en positiv utveckling för öarnas infrastruktur och även kopplingarna till fastlandet. Han hade aldrig kunnat förutspå Almöbrons öde. En 532 meter lång bågbro med ett huvudspann på 290 meter var megaprojektet det hade framför sig. De 3 broarna invigdes år 1960. Äntligen hade Tjörn fått sina egna förbindelser till fastlandet. En signifikant förstärkelse av infrastrukturen, precis som Erik Nordström hade förutspått. De blågula banden klipptes av landshövding Per Nyström den 15 juni. Redan dagen efter invigningen rådde det kaos på vägarna. 25 000 bilar passerade broarna den här dagen och ett 15-tal olyckor skedde. Men det var ingenting, inte i närheten av någonting mot den olycka som skulle ske 20 år senare. För 46 år sedan, den 18 januari år 1980, hände det någonting som kommer skaka hela Sverige. Historien, den börjar med fartyget Star Clipper som lämnar en hamn i Fredrikstad i Norge med slutdestination Uddevalla. För att ta sig in till staden vid Byfjorden var fartyget tvunget att gira in under Almöbron. En tuff manöver som krävde precision och noggrannhet. En svårighet även under normala väderförhållanden. Den här natten var annorlunda. Det var inte enbart mörkt utan en ridå av dimma uppenbarade sig. Ambulansmannen Per Erlandsson vittnar. Man såg inte näven framför sig. Detsamma gällde besättningen på Star Clipper. I det iskalla vinterhavet lurade massiva isflak. I dessa förhållanden hamnade skeppet på glid när det girade mellan Stenungsunds skärgårdsöar. Fartyget var 33,5 meter högt och bågbrons mitt hade en frihöjd på 41 meter. Men en bågbro har sluttande sidor. Och just den här natten, den 18 januari år 1980, klockan 01.29, drämde fartyget rakt in i bron. Ett väldans dån ekade mellan västkustens fjordar. Bron slets loss och störtade ner mot det förlista fartyget. Besättningen han som tur var under däck och ingen skadades när betong och asfalt regnade ner. Alla hade inte lika mycket tur. Förarna till ett antal personbilar samt en lastbil, de såg inte, tack vare den tjocka dimman, vad som hade hänt med bron. Bron hade nu blivit en dödsfälla. Det hala väglaget gjorde så att de inte hade tid att stanna. Totalt så omkom 8 människor den dagen. Ombord på Star Clipper försöker besättningen förgäves göra allt de kunde. De försökte få någon i land för att stoppa trafiken, men de kunde inte sjösätta livbåtarna på grund av isflaken. De försökte skjuta nödraketer som varningsskott. Förgäves.
Maskinerna, de var utslagna. Men lotsen, han letade fram en gammal bärbar VHF-radio. Flera gånger försökte han larma Marstrands lotsutkik, men inget svar. Till sist snappade Göteborgs radio upp signalen. Fastlandssidan, den hade lyckats spärras av tack vare en lastbilschaufför som hade fått stopp 10 meter innan stupet. Men på Tjörnsidan däremot så var de tvungna att försöka få kontakt med en jourpolis. Och det tog honom över 40 minuter att ta sig till den gamla Almöbron. Hade den här olyckan kunnat förhindras? Vems var felet? Varken lots eller kapten hade ansvar för olyckan. Det fastslog haverikommissionen. Istället var det en kombination av dålig sikt i den tjocka dimman, isflak och starka strömmar som tillsammans bildade en barriär med en kraftig effekt på lastfartygets styrningsmekanismer. Den nya bron invigdes den 9 november 1981 av Hans Majestät Karl XVI Gustav. Bygget hade tagit ungefär 17 månader och bron hade nu det officiella namnet Tjörnbron. Almöbron var ett minne blott. Olikt sin föregångare så var detta en snedkabelbro istället för en bågbro och detta skulle underlätta vid felmanövreringar. Dessutom var den aningen högre, 45,7 meter istället för 41. Den nya brons huvuduppgift var att en sådan här tragedi aldrig någonsin skulle kunna hända igen. En tragedi som kanske hade undvikits om ljusen på bron hade fungerat som de skulle. En tragedi som kanske hade undvikits om Star Clipper inte hamnat ur kurs. En tragedi som kanske hade undvikits om det inte vore så halt väglag. Men borde lotsen ha vetat om att han hamnade på fel kurs? Borde kaptenen ha satt stopp för det och inväntat dagen? Eller var det rent av helt och hållet oundvikligt med den här olyckan? Tack för att du har tittat på det här avsnittet om Tjörnbroolyckan. Tyckte du om det? Gilla gärna och prenumerera så syns vi i nästa avsnitt. Ta hand om dig.